Testa, det är inte bara någon jävla ridskola vilken som helst. Vi bryr oss om er. Han kan få honom att känna sig som att man är universums mittpunkt. Att man verkligen är sedd av honom. Det är något som inte känns bra med den här gården. Du måste därifrån, Frida. Alla som har satt sig upp mot honom har fått betala ett väldigt högt pris.